Ja, det är bra, Sandra. Simma lugnt i ditt bollhav. Själv befinner jag mig i Kungälvena. Jag tänkte kolla vart vinnarna i Vingvinsten är sugna på en resa. Häng på, vet jag. Hej, Elsie. Du är en av våra vinnare den här gången i någonting som heter Vingvinsten. Va? Jag heter Putte. Har du någon aning om vem jag är? Har du vunnit någon gång? Ja, 50 kronor. 50 kronor? Det är nämligen så att du är en av våra vinnare den här gången i Påskolotteriet. Du har nämligen vunnit 15 000 spänn. Nej. Att resa för hos Ving. Vi har inte rest på länge. Nu ska vi göra drömresan, Valo. Ja, vad härligt. Och drömresan? Vart går den? Hawaii. 15 000 kronor. Åh, kärna. Det var väl en ganska bra grej? Ja, det var det verkligen. Ja. Ingvar Andersson, är det någon du känner? Ja, absolut. Ja. Om han bor, om det är han som bor ovanför det. Din granne, ja. Hej! Kul att se dig. Ja, kul att se dig också. Alvar, du hade tur att vara hemma. Är det så? Ja. Du har varit ute och flängt? Nej, jag kom från jobbet. Ja, det vet... Precis för en timme sen. Det vet jag, för vi har varit och plingat på din dörr här. Alltså, ja. 45 000 spänn. Grattis! Ja, tackar, tackar. Du får en krans också. Det är det, ja. Hoppas vi ses igen. Ja, det hoppas jag med. Hej då! Med flera låter. Sådär gott folk, det var allt från Kungälv. Nu över till Sandra och Rickard igen. Hej då!